Hej på er. Hej, hej. Vi ska göra en typ av outfit-utmaning, kan man väl säga. Jag har ingen aning om vad vi ska kalla det här. Ja, men outfit-utmaning låter bra. Så Jenny har valt en häst och en outfit, och sen så ska hon beskriva den outfiten och hästen för mig, så ska jag försöka välja och ta så likt som möjligt, typ. Mm, det du tror att jag har. Ja. Vi ska se om våran Hailey Tingle är rätt eller fel. Så vad har du för häst till att börja med? Det är en generation 3 häst. Mm. Och det är en skimmel. Och jag fick ju mycket hjälp ifrån dig innan när vi spelade in till min kanal. Så jag tänker att jag hjälper dig lika mycket. Så att jag säger att det är en skimmelskimmel. En skimlig skimmel. En skimlig skimmel i en 3. Kan den ha all utrustning som finns i spelet? Nej. Nej. Men den kan ha en del av den nya utrustningen om det hjälper lite kanske, men inte allt. Inte allt. Nej. Alltså, vet du hur många skimlar jag har, eller? Jag vet, det är amazing. Men jag kan underlätta för dig och säga att den kunde inte ha, den kan inte ha bootsen och den kan inte ha vissa schabrak, upptäckte jag. Inte boots och inte vissa schabrak. Nej. Jag kände rent spontant att det kanske är kan den ha dressyrschabrak eller hoppschabraken? Det här kanske är jättefuskigt. Nej, alltså jag tror att den kan ha dressyrschabraken. Men jag är osäker på hoppschabraken. Om du menar de som heter... Ja, alltså de som kom med de belgiska varmbloden. Ja, jag är inte helt säker på att alla de funkar. Eller alltså, de. En skimlig skimmel. Kan det vara... Vi tar den. Det här känns jättefel, men det här är typ den hästen jag kan tänka mig, typ du har tagit. Okej. Okay. Vad för typ av outfit har vi då? Jag skulle säga utomhusbanhoppning slash lite terrängigt, tror jag. Utomhusbanhoppning och träng. Vad har du för färg på träns och sadel? Svart med guldfärgade beslag. Nu är frågan om du har en snokrem eller inte. Ja, du, det fick inte jag någon hjälp med för dig. Vi testar den och så tar vi, vart har jag min guldfärgade sadel? Eller har hon tagit det där? Har du en gyllene sadel som man springer extra fort i? Ja. Oh. Hmm. Alltså jag skulle ju kunna ge dig en hjälp, men jag vet inte om jag ska det. Jag måste... En hjälp också. En hjälp. Men alltså min musik är jättehög. Den blev jättevild helt plötsligt. Jag hör knappt dig. Jaha. Och jag har inte höjt den. Alltså vi spelade ju in en video. Precis. Till min kanal. Ja. Och jag har ingen aning om vad som skedde. Alltså musiken blev så vild. Så. Så. Ja. Nu hör jag vad du säger igen. Ja, men det är bra.
Jag kan ha en sadelsituation igen. Men Olivia, har du varit sadeltjuvar i ditt stall? Ja, alltså jag börjar ifrågasätta om du har det. Innan vi började spela in till Jannis kanal var jag mycket upprörd för att... Jag fick det på video för jag hade ju börjat spela in. Jaha. Jag var mycket upprörd, okej. Men frågan är, har du tagit den... Men det där känns mer du. Frågan är då, har du tagit tränset som hör till eller har du varit vild och inte tagit... Eller har jag gjort en luring och gjort något som inte är en typisk... Janne-grej. Mm-hmm. Det kan ju ske. Ja. Men jag kommer inte ihåg... Vad det tränset... Hur det ens såg ut. Alltså vad det var för... modell på det. Vill du ha hjälp? Nej. Jag vet inte hur mycket jag får hjälpa. Nej, okej, okay, du vill inte ha hjälp. Nej, men jag tror jag kör så här. Jag tror det här blir bra. har du... Vad har du för färg på braket? Ja, alltså det är ju fler färger. Va? Men jag skulle säga att det är mestadels rött och vitt. Rödvitt. Folkagriska bra, ja. Har du... Varför låter du så chockad? Jag använder färg. Beige är en färg. Sluta hata. Stoppa alltså, hatet. Det här är typ det enda schabraket jag kan tänka på som är röd och vitt och har fler färger, men det är mestadels... Okej? Okay. Har du benskydd alltså, då, kommer, eller? Om du kommer med regnbågsschabraket, då är vi ovänner. Bara så du vet. Benskydd eller benlindor? Jag har senskydd. Är de lika färgglada som... De är svarta. De är svarta. vart har jag dem då? Det är ett par jag tänker på. Och det är så litet. Och sen gillar jag inte att de bara visar bak benskydden. Varför kan de inte visa fram benskydden? Det är lite märkligt faktiskt. För det hade nog varit lättare att se, tror jag. Eller? Men det är ju så när man har dem på hästen. Eller vad menar du? Nej men alltså, på den lilla... när du har satt dem på hästen. Ja. På miniatyrbilden där, då ser du ju... vad heter det? Både fram och bak. Ja, det gör man kanske. Jag måste... Om du har senskydden, då ser du inte bara bakskydden utan du ser fram och bak. Från sidan. Har den här hästen de skydden jag vill ha? Jajamän. Hej. Raven, jag behöver dina senskydd. Jag tänker att det borde vara... De. Okej. Okay. Du bambuslade mig innan med hästen, så jag har bambuslat dig med outfiten nu. Ja. Det var ju bara jag som tog för givet att du hade tagit en annan häst. Men jag tänker ju det känna att jag hade fel. Vill ju heller på dig i så fall. Har vi något annat på hästen? Har Nej, vi har svans... Träns... Nej, tränssadel, schabrak och senskydd. Mm. Varför låter... Vad är det du har kokat ihop där borta i din hörna egentligen? För det här låter inte så bra. Vad har du för typ av kläder på gubben? Jag har hjälm, handskar, stövlar,
klassiska ridbyxor och en ridväst. Alltså, jag tror... Nej. Vad kan du ha för stövlar egentligen? Förlåt om det där togs upp. Jag har hicka. Jag har hicka. Ja, men ja. Ja, men jag tar dem, tror jag. Oh, du väljer dem. Du ser inte som jag håller på med. Eller gör jag det? Och du sa en väst. Ja. En ridväst. Alltså en väst som säkerhetsväst eller en väst som en väst? En säkerhetsväst. En säkerhetsväst? Mm. Va? Ja. Va? Jag tänker på säkerheten. Vad är det här för dömande du håller på med? Nej, alltså jag måste ha fel schabrak för alltså... Jag är så nyfiken på vad det är du har gjort. Jag är så lost. Det är nu mitt reshade lurar mig och det här egentligen inte alls passar ihop. Det är lugnt, jag stängde av reshade. Nej men alltså, vad kan du ha för schabrak? Vänta, jag har ju fler någon annanstans. Här. Men... Du sa att det var flera färger. Ja. Men det var alltså, mestadels det... rött och vitt. Ja. Varför är du så arg? Nej, jag är inte arg. Jag är bara så confused. Nej, jag är bara så confused för jag... Jag får verkligen inte ihop det. Av alla schabraker jag tittar på just nu så är det här det enda schabraket som matchar den beskrivningen. Jag kan inte komma på ett annat schabrak. Vänta här. Schabrak. Nej, det där kan hon ju inte ha tagit. Nej! Och det där är ju inte... Nej men alltså, det måste vara det där. Men det matchar ju... Ja. Sa du att du hade ett par klassiska ridbyxor? Japp. Eller jag ska kalla dem för det i alla fall. Jag tror du förstår vad jag menar med att säga. Ja men typiska ridbyxor. Det är inget gubbhäng vid höfterna liksom. Ja, men får alltså, jag vissa... fråga vad det är för färg på byxorna? De är röda. Va? Ja. Röda. Men alltså vissa av byxorna de har släppt på senaste tiden. Alltså typ senaste, om vi säger senaste typ 3 åren. De tycker jag påminner om, vet du vad jag menar om jag säger en gammal så här ridande militärgubbe? Ja. Typ sådana byxor tycker jag det påminner om. Men det är inte sådana. Men det måste hoppa av och titta så jag inte bambuslar dig. Nej. Ah. Alltså jag tror jag är färdig men jag är så confused. Okej. Okay. Det här känns liksom inte som någonting du skulle ha. Alltså, jag tycker inte att min outfit är så himla hemsk. Nej, alltså den är inte hemsk. Men det jag får i mitt huvud, det är liksom, det känns inte som en typisk dig-grej att plocka ihop. Men det var ihop. Kanske det jag gjorde för att jag skulle förvirra dig. Varför jag råkade förvirra dig? Så att du måste göra en payback. Det här är inte en tillbakakaka. Det var bara för att det skulle bli kul. Jaha. Titta vad roligt du har haft. Ja. Ja. Jag var så förvirrad. Vad är denna vackra plats du tycker att vi ska träffas? Och... Jag är i paddocken vid Stormgården. Mellan gamla Stormgården och du vet, Stormgården. Så om du tar transporten till Stormgården så står jag där nere i den, ja, men den som är som en ridbana liksom. Mm.
Alltså det ska bli så kul att se vad du har kokat. Jag är så förvirrad. Det låter ju på dig som att du har kokat ihop något gräsligt och nu kommer du tycka att jag är ful. Nej. Jo, jag tror det. Jag tror du kommer bara så här. Vad fin. Det här är liksom inte outfiten man hänger upp på kylskåpet. Det här är outfiten man råkar spela kaffe på och slänger. Jag är framme. Är du framme? Jag står typisch i mitten. Ja, jag tror du står typ här. Är du redo för den stora... Oj, vänta, jag tryckte på fel. Är du redo för den stora avslöjandet? Ja. Okej. Nu avviger jag dig. Ja, jag avviger dig. Varför tar det alltid tid innan du ploppar upp? Där är du. Oh! Jag tror jag sålt det där schabraket. Jag blev lite förvånad över att jag hade det kvar faktiskt. Men insåg att jag inte använt det på sådär. Jag älskar de här så mycket förr. När vi inte hade så mycket annat. Så då använde jag det jättemycket. Och nu är jag bara, vi ska använda det. Aha, då ska vi se. Hur många rätt hade jag? Hur många har du? Du har ju rätt på byxorna och... Byxorna, hjälmen, västen, handskarna, va? Ja. Jag tror du har rätt trends. Vad heter ditt trends? Det heter gyllene nattsvart sommarläger trends. Nej, då är det fel. Nej, men alltså jag ser ju att det är fel. Varför? Det är ju en helt annan modell. Ja, jag har inte en snokrem. Vad heter din sadel? Är det midnattselegant sadeln? Ja. Jag får inte... Bara... benskydden är ju inte likadana. Nej. Och inte stövlarna. Nej. Men du hade många rätt ändå. Men alltså jag var så förvirrad. Men det är ju inte ens rätt nyans av röd, Olivia. Vad tror du om mig? Nej, men det var ju därför jag var så förvirrad. Jag bara, okej. Okay. Det här var det enda sjöbraket jag hade i min. Som var alltså, röd och jag vit. Jag tänkte säga att det var rött och svart och vitt. Men då kände jag att då kommer hon tro att det är det här schabraket. För jag kollade på det också liksom. Ja. Men jag tycker du var duktig. Och du var ju helt fel häst. Ja, men jag valde ju också fel häst. Ja. Men det här var svårt. Jag tycker du var jätteduktig. Bra, bra outfit att du bara bonslade mig rejält. Måste jag säga. Bra gissat. Du hade ju många rätt ändå. Alltså för att inte få veta mer än så. Jag tycker du var duktig. Ja, oh, helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Men tack så mycket för att du var med. Tack för att jag fick vara med. Jag hoppas du får en jättebra dag och natt. Kväll och morgon när du nu tittar på den här videon. Ha det så bra så ses vi i nästa video. Adjö! Hejdå! Jag fick vinka lite.